Det är Wallin, får inte undan pucken. Läge för Modo. Och skottet från Nudge. Nudge igen, mål! Ladislav Nudge avgör och Modo reducerar i matchserien. Modo gör en närmast bragdinsats och vänder 0-3 och vinner matchen med 5-4 efter övertidsavgörande. Ladislav Nudge, slovaken. Och det är sån enorm glädje där nere efter den här historien som var så jobbig för Modo. 2-0 till Färjestad efter första 3 minuterna. Ja, det var väl ingen som trodde på att 5 minuter in i sadden, att det skulle bli sadden, och 5 minuter in i den att Modo ska avgöra. Men här gör man ju väldigt bra, man byter plats, Nudge kommer upp. Jag känner mig lite orolig när han tog det första skottet, men sen tar han det andra. Kolla jobbet framför mål. Går det via Paulsson eller? Det är Paulsson som står framför mål. Titta, Sarak tittar på fel sida, ser inte när skottet går och är nästan på väg över på höger, sin högersida. Han är på väg att glida över där, öppnar upp sin vänstersida och där kommer pucken och Nudge ser till att det blir ännu en match i Karlstad. Ulf Samuelsson kör vidare i svensk hockey ett tag till.